varför jag har med den här kartan, det är för att ni ska se varifrån jag egentligen kommer. Jag kommer, ska flytta den där ringen. Där är det. Övre Soppero heter den där lilla byn varifrån jag kommer och där jag har vuxit upp. Och där mitt första språk var det som vi i Sverige kallar för meänkieli. Och det andra språket som jag lärde mig, det lärde jag mig utav barn till renskötare som bodde hos mina föräldrar under vintermånaderna. Och det var nordsamiska. Så jag var tvåspråkig när jag började i skolan, men det var ett stort problem. Och det var att skolan koncentrerade sig på det jag inte kunde, och det var svenska. Sen har jag försökt få pedagogerna, jag är själv då professor i pedagogik så småningom, men vägen dit var lång. Men jag har försökt få pedagoger och andra att förstå att man måste alltid koncentrera sig på det som människor faktiskt kan och försöka som stärka det. Och man ska aldrig glömma att långt förr i världen, tillbaks i tiden, så har människor utvecklat väldigt stora kulturer i Grekland och Kina och Indien. Och de här kulturerna, de har varit väldigt olika varann. Men de har haft ett gemensamt. Och då brukar folk börja tänka efter, vad har de haft gemensamt? Jo, de har aldrig kunnat svenska. Och det innebär ju då alltså att utifrån varje utgångspunkt så kan man alltså utveckla någonting som blir väldigt stort. Och därför har jag också så småningom också engagerat mig mycket i de frågor som har med meänkieli, som vi kallar det, och de kvenska frågorna överhuvudtaget och kulturfrågorna i norr, också de samiska. Min avhandling till exempel, det handlade om samerna och samundervisningen i Sverige. Så när man hör de här antalet samer i Sverige och så vidare, de antalen, de bygger på min avhandling. Före den avhandlingen så fanns det 4 000 samer och efter den så finns det 20 000. Så det är en ganska stor skillnad. Nåväl, det är så med frågan om det här med om man är kvän eller om man är sam eller någonting sånt. Den är egentligen på sitt sätt ganska ny, men på ett annat sätt väldigt gammal i Sverige. Men jag brukar säga att det är väldigt lätt att jämföra hur det är med relationen i skidåkning mellan Sverige och Norge. Att först så kommer Norge och sen så småningom kommer Sverige. Och så är det ungefär i det här kvänfrågan. Att den själva begreppet kvän, trots att den är så gammal, så är den väldigt svår för många. För de har inte stött på det i sitt skolsystem. I vårt skolsystem, och det är det som väldigt mycket bygger på vad man har stött på, vad man inte har stött på. Men om man tittar på det här med kväner, så är den här bilden ganska fin. Det är ett tryckfel som fanns i en norrbottnisk tidning för kanske 30 år sedan. Och det var ett kraftbolag i Norge som hade en annons. Och då ser ni att det är en bokstav som är borta. Så det är ganska fantastiskt att jag hade sinne att ta med det. För att jag var så inne i de här tankarna omkring det kvenska och så vidare. Vår energi tar aldrig slut. Och det är viktigt att liksom ta vara på den energin. Den här bilden, den har... Är det någon, ni har sett den förut, va? Har ni det? Ja, då är det lite dumt att fråga så här. Vad ser ni här? Hur är det med de här pilarna? Är de här sträcken? Är de lika långa eller är de olika långa, eller hur är det? De
De är lika långa. Jag får alltid det svaret. Och så här ser det ut faktiskt. Och då är frågan, vad har det här med kvänerna att göra? Jo, det är så att den här bilden, på något sätt så är den väldigt talande för hur oerhört viktigt det är vad det är vi får höra, vad vi får lära oss. Och det är ju så att alla som har gått igenom våra skolsystem på gymnasial nivå, de har sett den där bilden. Och när de ser den här, när jag då har manipulerat den, så är det så att de ser att den där nedre, den är nog kortare. Men eftersom jag vet att det var så där det var, att det har att göra med det här, att man kan förledas av det, de har lärt sig det, så kommer de att säga att de är lika långa. Det vill säga, det som ni läste en gång i en lärobok blir så starkt så att ni tror inte era ögon. För ni ser ju att den är kortare. Och likadant är det just det här som har med vår kulturella bakgrund att göra. Att i och med att den inte har varit så där, haft den högsta prioriteten i alla diskussioner om vår samhällsutveckling och så vidare, så är det så att det man eventuellt har läst eller inte läst, det styr väldigt mycket vårt sätt att tänka. Och jag har ju gått igenom det hela det svenska skolsystemet och aldrig hört ens begreppet kvän förrän jag höll på med min doktorsavhandling och var uppåt 30 år redan. Så inte är det så konstigt att folk blir väldigt villrådiga. De vet inte, berör det mig eller berör det inte mig? Och då är det viktigt naturligtvis hur man ser på saker och ting. Om vi tar ett, för enkelhets skull, ett rum, så har vi en lampa i taket och så får vi en skugga här nere. Då kan man ju som fundera, vad finns däremellan? Ja, hur ser, vilken form har det? Är det fyrkantigt eller är det runt? Ja, vad säger ni? Ja, finns det fler förslag? Tredje. Ja. Men kan man egentligen säga någonting om det? Man kan kanske ha en annan lampa. Och så finns det någonting emellan som gör att det blir en sån. Och då är frågan, är det samma sak som var däremellan i förra bilden? Ja, för att kunna avgöra det så måste man egentligen ha två lampor. Det vill säga, man måste ha olika perspektiv på samma sak. Och inte stänga sina ögon och öron. Och därför var det oerhört viktigt att du berättade här om just de här folkströmmarna. Hur man kanske har trott en gång i världen. Och hur man måste vara öppen för att samma företeelse kan förklaras på ett helt annat sätt. Och när det gäller vår bakgrund, om man ska gå bakåt i tiden, så måste man alltså vara beredd på det. Och tyvärr är det så i såna här sammanhang att man väldigt lätt fastnar i ett sätt att tänka. Och så vill man försvara det. Och det finns någon som liksom har fått fram den tanken som kanske själv försvarar den väldigt starkt. Och i Tornedalen så är det väldigt mycket sånt just nu till exempel som diskuteras. Jag kommer ihåg att jag av en tillfällighet så snubblade jag över den här rapporten. Som, det finns en tidskrift som heter Kritisk utbildningstidskrift eller FANS. Den här, i den så har jag skrivit tre artiklar varav en handlar just om den här kvänfrågan. Men finessen med den, det är att den skrev jag för 20 år sedan.
Och det intressanta är att när jag skrev den där så blev det en väldigt stark diskussion i tidningarna uppe i Norrbotten. Och då var det en som egentligen skulle ha följt med mig här idag, som heter Elisabeth Järnström. Hon gjorde en studie av de här. Och hade hon varit här så hade hon naturligtvis kunnat berätta om det bättre än jag. Men hon gjorde en studie av vilka det var som skrev de negativa insändarna i tidningarna om det som sen blev meänkieli, om vår kulturella bakgrund. Och då visade det sig att de som var mest negativa, det var de som själva hade den bakgrunden. Och nu när jag står här så tänker jag tillbaks att de som skrev, och kollade hon också upp, alltså vad var det för människor, i vilken ålder var de? De människorna som då för 20 år sedan skrev det där, då var de så gamla som jag är nu. Så nu kan ni räkna ut hur gammal jag är då. Men det har alltså tagit 20 år för att få bort den där negativa stämpeln. Så att människor i min ålder idag, de skriver inte de här. De kan en och annan ha de negativa attityderna eller inställningarna, men de skriver inte om det i några tidningar eller framträder i massmedia om det. Så att det finns alltså en tidslinje där saker och ting förändras. Och det som då har skett, det är ju då liksom att man börjar som funderar och får andra helt enkelt fakta, typ det som Knut till exempel tog fram. Det jag har tittat på lite grann, det är, jag har försökt sätta mig in i den här Olaus Magnus, som en del kanske har stött på. Det här är Olaus Magnus karta. Och vad som kan vara intressant här, jag ska återkomma till det, det är att om ni tittar på Island där uppe så ligger det väldigt långt norrut. Jag har kollat att hela Island ligger norr om norra polcirkeln. Och i verkligheten är det ju tvärtom, att Island ligger strax nedanför hela Island. Och jag ska återkomma till det där i någonting annat. Men jag visar den här bilden. Att det här gröna, det är ungefär det som var istäckt i din karta. Det använder man i Sverige ofta för att visa på var det samiska språket finns och var samerna finns. Men man kan säga att det som man språkligt och också etnologiskt kan se förekomster av, det är ju att kvänerna i Sverige, de har i princip funnits på samma område där. Och av språket så kan man säga att den ligger ju i det där området kvar. Alltså de, och då är frågan, hur har det hamnat där? Och då finns det faktiskt källor som man kan gå tillbaka och titta i. Hur man förklarar det där. Men de källorna, de har jag aldrig stött på i hela mitt studieliv. Förrän långt senare när jag började jobba som professor i, och av olika anledningar kom i kontakt med det. Den första historieprofessorn i Sverige, han hette Erik Gustav Geijer. Och han är mera känd som den litteräre personen. Men han var faktiskt också rektor för Uppsala universitet. Och han var en väldigt anlitad historieprofessor då. Och det intressanta är att han i början på 1800-talet, han skriver om kvänerna. Och han berättar alltså, han skriver om kvänerna, alltså hur, vad det var alltså som gjorde att de pressades uppåt. Och då menade han att det var alltså den nybyggartradition som kungarna, de svenska kungarna, började försöka introducera för att bättre få in skatt från folk. Och de lyckades ganska bra.
man hade väldigt, väldigt bra knep. Man gav ju dem skattebefrielse och så fick de som hålla på lite grann där. Men samtidigt så satte man ju staket runt omkring dem. Och det var alltså människor som egentligen hade säsongsbosättningar och rörde sig. Precis som Knut pratar om, att det är människor som har rört på sig. Och till slut så hamnar man kanske här då, alltså att det som lever kvar längst det här uppe. Och det intressanta är att jag kom i kontakt med språkvetare och sådana som höll på att utveckla läromedel på Island. Och då, det här djuret som på finska heter vuohi, är det någon som vet vad det heter på norska? Geit heter det väl. Get på svenska. Vad heter det på isländska? Är det någon som är isländsk kunnig här? Vad heter geit på isländska? Ja, det var i alla fall, jag visste inte vad det hette. Men då såg jag, det var en som hade gjort en barnbok. Och på framsidan så var det en get och där stod det keitur. I övre soppero heter get geituri. Det är alltså exakt samma begrepp. Och då är frågan, hur kan det komma sig att det heter vuohi här? Men att samma djur heter geituri här och som heter keituri på Island. Naturligtvis är det precis det som Knut säger. De har varit i kontakt med varandra. Man kan inte förklara det på annat sätt. Inte kommer det ifrån finskan inte. Det kommer ifrån de som har använt det begreppet. Och varför Olaus Magnus har ritat den Island så långt norrut. Det har att göra med att han gjorde kartan delvis genom att han hörde med folk som hade varit där. Och folk som berättade från norrifrån berättade att de hade varit på Island. De berättade ju att ja, det tog inte så många dagar att åka dit. Alltså ligger det ganska nära där uppe. Likadant kan man på hans karta se att mellanrummet mellan Sverige och Finland i Stockholmsområdet är ungefär som att det är en liten å som rinner däremellan. Trafiken var väldigt stark däremellan. Det gick väldigt snabbt att förflytta sig där. När man då pratar om det här med om kvänerna och samerna, om de uppfyller ILO-konventionen, som jag ser att det diskuteras lite här och var, så är ju en av punkterna i ILO-konventionen den att folken ska ha funnits innan de statsbärande folken har kommit dit och dragit upp gränserna. 1751 började man dra den gräns som är den äldsta nuvarande gräns som finns i hela Europa. Det är den gränsen. Och före 1751, det där tog 17 år innan de kom upp i Finnmark med den där gränsdragningen. Så det var alltså 17 år från 1751 och framåt. Och före det så har det funnits naturligtvis folk här. Till exempel mina förfäder som bodde i Övre Soppero, och de hade ett hus som de byggde 1736 och det står fortfarande kvar. Och det innebär alltså att en av de viktigaste premisserna för att enligt ILO-konventionen kunna hävda att man är ett urfolk är alltså uppfyllt. Det är en väldigt viktig sån premiss. Att folket, det går inte att säga att ja, jugoslaverna har kommit till Sverige här på 1900-talet. De är ett urfolk eller något sånt. Utan ILO-konventionen bygger på det. Sen finns det andra saker där att de måste ha någon kulturell karaktäristika som på något sätt håller ihop det här. Och språket är naturligtvis ett. Och att det är många som säger då att
det är kvenska är det samma som finska eller något sånt. Det är det ju inte. Jag fick mig en riktig tankeställare första gången jag efter Sovjetunionens fall kom till, ja, jag kan ta den här bilden, som egentligen styrker det Knut sa, att här språkligt kan man säga att i det här området där han pekade på sånt som hade betydelse för hur man tillverkade sina redskap, där dit kan man spåra väldigt mycket av det språk som vi pratar, om vi kallar det för meänkieli eller kvenska eller vad som helst. Och det som jag upplevde väldigt starkt en gång, det var när jag kom hit strax efter Sovjetunionens fall. Jag var i Estland, i Tartu, tillsammans med några finska forskare. Och de finska forskarna hade jag i min okunnighet tagit med, därför att jag tänkte att de har lättare att kommunicera med esterna, för att esterna kanske förstår dem bättre. Men till min stora förvåning var det jag som fick agera tolk. Det vill säga att esternas språk ligger närmare det som vi kallar för meänkieli eller ni kallar för kvenska än finnarnas. Och det finns då dessutom naturligtvis en aspekt som gör att det blir ännu lättare. Därför att Estland var ju en gång i tiden ett tag svenskt. Och då kom det in alltså skandinaviska låneord in i estniska. Så därför upplevde esterna att när jag pratade med enkeli så gick det jättebra att förstå mig. Och när finnarna pratade finska fick jag översätta då till med enkeli. Det var en ganska lustig situation. Ja, det skulle finnas mycket att prata omkring det här. Men det där djuret hade alltså stor betydelse för mig när jag fick upp ögonen för det här med språksambandet och varifrån saker och ting egentligen kommer. Sen kan man plocka fram kulturella aspekter som är väldigt påtagliga i de första beskrivningarna av kvänernas båtar till exempel. Så är det så att de är alltså lätta, de går att dra. Och det intressanta är nu om någon vill fördjupa sig i någonting som kommer från ett annat håll. Från samma håll som Knut pekar på, nämligen från det här Östersjö-finska området och hitanför Ural och ner mot de stora floderna Njeper och så vidare. Det är Nestors krönikan, alltså en Nestor som är en munk som sitter på ett kloster i Kiev. Det klostret finns fortfarande kvar, men han sitter där på 1000-talet och skriver om, naturligtvis ur den här religionsutvecklingen. Men då beskriver han också vikingarna som då hade kommit med sina stora båtar och gick ner för de stora floderna Njeper och så vidare ända ner till Svarta havet. Och det var ju rövarband. Det var dagens IS som var ute och härjade. Och det är klart, då kan man ju fråga sig, hur gör människor när de möter IS som kommer? Ja, kan de fly så flyr de. Och det gör de nu också. De flyr och dränker sig i dåliga båtar på Medelhavet. Men kvänerna, de kunde bygga båtar. Och det, alltså båttypen är den där. Och det är alltså på tal om just det här hur snabbt de kunde förflytta sig. Det här är faktiskt jag som står där längst bak. Och då, där är jag 17 år och vi går upp efter Lainioälven. Och vi gick upp då i forsar. Det är 10 mil vi gick på 2 dagar. Det är ingen match. Och kvänerna, de hade ingen almanacka ens. Ja, det kanske de hade, men inte rev de sönder och sånt där. Så att på en vecka tog de sig ganska långt. Och jag har alltså själv intervjuat människor uppe i Övre Soppero som senare på 1800-talets senare del, när de började bränna tjära, gick med båtar, såna båtar,
från övre Soppel och ner efter Lainuälv, ner efter Tornälv, ända ner till Torne och så fram och tillbaks. För de tog det 10 dagar. Men då hade de lastat mjöl och andra förnödenheter när de skulle uppåt, och de hade ingen båtmotor. Nu ska jag inte, jag ser att ledaren blir lite orolig att jag har svårt att, jag skyller på att jag ser inte klockan riktigt. Men det finns kanske möjligheter att komma tillbaka och prata om saker och ting som vi kanske bara har nuddat vid lite grann. Tack ska ni ha.